Hej! Trelleborgs bibliotek skulle vilja önska er god jul med ett par boktips. Det bästa med julen är att den inte går att undvika. Forskningen visar att 80% av alla författare kommer någon gång skriva om julen. Och här är mitt tips från en av mina favoritförfattare. Juldagar. 12 berättelser och 12 recept för 12 dagar. Och det är en personlig blandning av noveller, spökhistorier, recept och så lite litterärt skvaller. Det är skrivet med ett väldigt glatt humör och en stor portion humor. Och det är ett sant nöje att få följa med in i Jeanette Wintersons julbubbla och se hur hon firar julen med sina vänner. Varav många är kända författare de också. Och glöggreceptet är verkligen bra. Du har testat det alltså? Jag gör egen glögg varje jul. Oj då. Tycker att alla borde göra. Avancerat. Mitt boktips är Jul i krinolin av Amanda Hellberg. Som är en historisk julroman som utspelar sig under 1800-talet. Och det är en kärleksroman där det finns mycket förvecklingar som det brukar göra. Sötsaker, överflöd. Men också fattigdom, hemligheter, spöken och blodtörstiga vargar. Det är en läsvärd roman tycker jag för den som vill ha någonting som är ganska lättläst och mysigt men ändå inte saknar substans och mörker, vilket jag uppskattar. Och jag kommer att prata mer om den här i Trelleborgs biblioteks kommunala boktips podcast. Missa inte det. God jul. God jul.